Jag tar alltid med mig nycklarna ut, för jag är så jävla nojig att jag ska bli utlåst på balkongen. God morgon hörni. Skulle väl ändå kanske våga säga att det är lite sjukt att det kostar lika mycket, om inte mindre, att bo här nu jämfört med hemma i Stockholm. Många kanske bara tycker att det är lite för varmt med 45 grader. För en bit under 1000 kronor natten så får man en tvåa på 30:e våningen i Dubai Marina. Med två badrum, tvättmaskin, diskmaskin, garageplats och ett trevligt gäng i receptionen. Kolla här på Blocket Bostad så får du betala typ exakt lika mycket för en 65 kvadratare i Stockholms innerstad. Finns såklart billigare hyresrätter i Sverige, finns såklart billigare hyresrätter i Dubai. 1-1 prismässigt. Bensinen kostar 9 spänn liten just nu, och dessutom så får kvinnor köra bil. Behöver ju såklart inte vara någonting positivt. För den Mazda 6 som jag befinner mig i just nu så betalar jag ungefär 5000 kronor per månad. Och vad skulle en liknande bil kosta att leasa hemma? 6000? På gymmet som jag kör på så har de som håller pass en grundlön på typ 30000 kronor i månaden. Och det får de för att vara där ett par timmar om dagen. Lägger man till några timmars PT på det så är man nog uppe i det dubbla ganska snabbt. Notera också att det de tjänar är det som kommer in på kontot, eftersom det inte finns någon skatt. Och vad behöver man tjäna hemma i Sverige för att få in 60 papp? 130 000 kanske? Det som är så bra med Dubai är att alla pratar svenska också. Karin, vad kostar det om man är medlem här på månaden? Det vet jag inte. Okej, stryk, vänta, jag ska gå och kolla. Stryk den frågan. 1050 dirhams. Så det är alltså 3 lax typ. Okej, då är det lite dyrare. The Burj, aka Burjaren, världens högsta byggnad. 828 meter hög. Lika hög som jag är svettig. Speaking of högt! Man kan ju tro att priserna är höga som fan här. Och det är klart de kan vara det om man vill ha liksom beachfront, modernt och allt annat top notch. Annars, alltså utan att hamna för långt bort från någonting egentligen, så kan du hitta en 2-3 på typ 65 kvadrat för runt 4-5 miljoner. Måste ju vara helt fantastiskt att få vara i ett köpcentrum dygnet runt, speciellt som fisk. Oh, I like the life. That's super cheesy. I like the life one. One life better. 10 out of 10. No. Shakshuka. Alltså jag kan inte påstå att det är många i Dubai som verkar bry sig speciellt mycket om hur man parkerar. Nu stod en Ferrari här föredömligt uppställd mitt i någon form av vändningsplan. Så jag tänkte att jag behövde väga upp med det lite mer svenska lagomet. Och ställa mastan bredvid. Från utsidan så såg det här stället ut att kunna vara någon form av återvinningscentral. Men någonting som är lite av en chocker med Dubai är att det finns så sjukt många otippat nice kaféer eller typ tillhåll. När det kommer till priserna så är väl de typ som på hemmaplan också. För är man inte tvungen att betala typ 60 spänn för en liten kopp kaffe hemma nu. Kollar man lunchen så ligger den på typ 120 svenska. Stockholmspriser med andra ord. Inte alls fy skam. Med tanke på vad man kan dra in i det här landet som jag fortfarande inte kan få ut ur mitt huvud. Det finns ett litet bal i det här landet också. Jake, how often are you doing this? 3-4 times a week. Yeah, this is okay. Jake, I have one question. Hit me. What is your favorite part about Dubai? You are allowed to say the financial aspect of things. I would say that, but also probably like my lifestyle here and be able to like actually have a life and earn decent money, whereas back home, like the way income works, especially in our industry, is like it's very hard to earn a lot of money without doing a lot of hours. Kan man sammanfatta det att du får mer bang for the buck här? Typ exakt så. Ja. Tack för en intervju, Karin. Fantastiskt. What's the price to come here? Charge 80 dirhams. 80 dirhams would translate to 80 times 3, meaning 240 spänn för lite spa-tid. Perfekt. Där bakom så har vi Waitrose, som man skulle kunna likna med någon form av Hemköp, Ica. Ja, något i den stilen. Alltså allting är lite större här också, jag får lite USA-vibes. Till och med Nissan har några sjuka oljeshakes-modeller. Okej, så ett halvt kilo kyckling för 70 spänn. Jag får se lite majonnäs också, men det var inte mycket. 60 spänn för 12 pack ägg. Typ som hemma. En liter mjölk, 30 spänn. Fortfarande inom rimliga gränser alltså. Alltså, okej då, maten är lite dyrare i affären. Men fortfarande absolut ingenting som ens skulle kännas om man jämför med inflationen vi har hemma. Och hur procentuellt sett stor del av vår disponibla inkomst som går till mat. Det är dessutom gott. Inflationen ain't got shit on Dubai. Här kör man på slaveri istället, och det är väl en liten annan marknad. True story tyvärr, men mer om det sen. Där har vi någon form av köpcentrum. Åker man långt ditåt så kommer man till gymmet.
Åker man jättelångt dit så kommer man till Abu Dhabi. Och någonting som jag definitivt inte förväntade mig av Dubai, det är att det faktiskt går att typ hyra surfbrädor och surfa här. Single fin café. Om man inte tyckte att man fick tillräckligt med Bali vibes på spat, ska man hämta hem lite här också. Vi kollar om det är några vågor idag då. Det finns några grejer som man inte får göra. Inte hålla hand med motsatt kön. Bara gays allowed. Normalt sett om man är på semester i typ Europa så brukar man ju ta ett svalkande dopp och bara kyla ner sig lite. Vattnet här är alltså varmare än kroppen. Jag tror det är typ 39 grader. Du går ner i vattnet, då känner man inte riktigt att vattnet nuddar kroppen. Nu har jag solsting. Om du vill stanna i Dubai så kan du göra det 90 dagar på ett klassiskt turistvisum. Efter det så måste du typ precis som i USA lämna landet innan du kan komma tillbaka. Vill du starta företag här så finns det sjukt många tillvägagångssätt. Det finns olika free zones i Dubai som är dedikerade till olika branscher kan man säga. Så ska man starta ett mediebolag, då hittar man Dubai Media City Center eller vad det nu heter. Och så hostar man upp typ 50-100 000 i fees för att få leka i 0% skattepoolen. Som från och med juni 2023 faktiskt ser ut att ha blivit 9% skattepoolen. I alla fall för företag. Som privatperson, om du har lön här så är det fortfarande 0% som gäller. Men det här innebär såklart inte bara glass och ballonger. Många förmåner som vi liksom får gratis genom att betala skatt kostar såklart pengar. Sjukvård till exempel och försäkringar i största allmänhet. Det är liksom ingenting som man avrundar till noll här. Samma sak med typ internet. Om man vill ha ett eget abonnemang, vilket man förmodligen vill, så kostar det typ 1-2 i månaden. Frågan dykte upp i omröstningen som jag gjorde för någon dag sedan. Är det värt att köra ifrån Dubai om man har eget företag? Alltså det kanske känns lite motsägelsefullt att betala skatt i Sverige samtidigt som man bor här, där de totala kostnaderna förutsatt att man inte är etablerad i Dubai förmodligen blir lite högre. Jag tror först och främst att det här förmodligen är en hel video i sig, men att om man ska kunna maxa Dubai ekonomiskt, då behöver man nog sätta upp företagsstrukturen och allting runt omkring det. Här. Tjänar man tillräckligt mycket pengar, ogillar svenskt mörker och liksom kan klara av att motstå alla frestelser i Dubai som kostar pengar man inte har, då är det här definitivt ett ställe man kan fundera på och spendera lite tid i. Etik och moral åt sidan. Det är rätt så uppenbart att det finns väldigt mörka sidor här och att Arbetsmiljöverket förmodligen hade fått ett och annat att sätta tänderna i. Man blir liksom lite sugen i att försöka djupdyka i just den biten. Det kommer ju liksom busslaster med arbetare in här på morgonen. Och hur de har det egentligen, det vet jag inte. Men jag får se till att ta reda på det. Tack för idag hörni. Hejdå. Do you mind holding the camera? Jag försöker få dem att hålla i kameran så jag kan spela in ett intro. Men de bara... De bara fotar sig själva. Snart är vi inte, tror jag. Just hold it like this. Only like this. Thank you so much, I appreciate it. Just hold it like this, okay? Perfect brother. Okay, hold it like that. Varmt välkomna.